Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport och Larsson på KMTI här. Vi sitter och pratar med innebandyprofiler i Karlstad innebandy och vi har kommit till Frida Svan. Välkommen. Tack så mycket. Kan du berätta lite om dig själv? Ja, jag heter Frida Svan, 17 år. Läser fortfarande på Fria Läroverken, ekonomiprogrammet och jag spelar i Karlstad innebandy. Sporter då när du var mindre? Ja, det var allt från hockey till bandy, friidrott, tennis, golf. Det mesta nästan. Men det du håller på längst med, det var väl fotboll och innebandy där? Ja, fotboll slutade med förra året kan man säga. Men jag har väl lite sug kvar att spela, men det hinns inte riktigt med. Var det därför du slutade med fotbollen, för att det gick inte att kombinera? Ja, det blev för mycket träningar för båda. Så. Vad var det för några styrkor då, tycker du själv i spelet? Får säga skottet och sen spelförståelse. Mm. När vi tittar på din väg in här då, du fick ju fort chansen i A-laget här till och med för 1,5 år sedan ungefär här då. Vägen dit då, vad säger du om den? Ja, jag började ju i Hultsfred Björkås som min moderklubb. Sen lades den ner och jag fick gå till GS 86. Där hon spelade en halv säsong innan Simpen tog över mig till Karlstad för att provträna. Och sen i slutet av januari så blev det klart att jag skulle spela där. Du var ju ung när du kom in och du blir ju äldre, så på det viset utvecklas du. Men vad är det i spelet du har utvecklat som du ser? Ja, skotten har jag alltid riktigt haft med mig sådär, men det har blivit ännu bättre. Sen så har jag lärt mig att släppa boll mer, som det går mycket fortare i SSL än Division 2. Då, så det är väl, och sen även spelförståelse då, att man måste vara med snabbare, eftersom allting går mycket snabbare. Mm. Du var ju med i kvalet där, men till den här säsongen då känns det som du har tagit en lite större roll i laget. Ja, i början där när jag kom hit så var jag väl det minsta, det är jag nästan fortfarande, men jag vågade inte ta för mig så mycket. Men nu har jag känt att jag har fått lite självförtroende och har börjat utmana mer och skjuta mer. Så. Spela kanske viktiga lägen och sådär också? Ja, precis. Mm. Vad säger du om vintern som var här då för er tjejer då? Den var riktigt rolig. Vi hade ju som mål att komma till slutspel och det var ju det vi gjorde, så det kändes riktigt bra och det var roligt att få uppleva det som ung också. Så. Mm, och själv också, som vi sa tidigare här, att din roll blir större och större. Mm, precis. Mm. Och sommaren här då, hur mycket tränar du? 6 pass i veckan gör jag. Har väl tänkt att klämma in och mer där, men det hinns inte riktigt med och har nog inte riktigt haft orken. Så har jag jobbat en del så. Men 6 pass i veckan kör vi och det fungerar riktigt bra. Mm, och tycker du laget ska ha för några mål då till vintern här? Ni var ju i slutspel då förra året här. Nej, det första är väl att komma till slutspel igen och sen kanske komma ytterligare ett hack då till semifinal. Det är väl vad jag har satt som mål. Sen vet jag inte, vi får väl sätta oss ner med laget och bestämma, men semifinal är väl mitt mål. Känns det som att ni kommer att ha ett bättre lag ut den här vintern än vad ni hade förra vintern? Ja, men det känns som att vi har fått in några spelare nu som jag tror kan höja laget. Dina egna mål då? Det är väl att få spela först och främst, det sa jag inför förra säsongen också. Sen är det väl att göra poäng. Jag fick väl 22 poäng eller någonting det här året, så mer än det har jag väl som mål. Mm, du gick i skolan, så är du på Fria Läroverken och du tränar där och så tränar du med laget. Det blir många pass på en vecka här under vintern. Ja, det blir ju det. Det är lite slitigt, men jag tycker det är kul, så det är bara att köra på. Mm. Fria Svan, stort lycka till i vinter där. Tack så mycket. Och till er andra här, ni följer väl Glimt Sport på Glimt TV och följer oss på sociala medier, Facebook och Instagram. Ha det bra! Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende.
Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss.